Moderaterna går idag till hårt angrepp på Sverigedemokraterna för deras närmande till den franska nationella fronten och dess ledare Marine Le Pen. Nyheternas Ann Tiberg träffade Moderaternas nyvalda EU-parlamentskandidater på partistämman i Norrköping. Många av deras företrädare förnekar förintelsen. Många av deras företrädare uttrycker direkt rasistiska uttalanden, antisemitiska uttalanden eller nedlåtande uttalanden om andra människor. Alors ils pourront être pris en charge, leurs enfants pourront être gratuitement scolarisés. Alors ils pourront être gratuitement soignés. Quand je dis gratuitement, c'est entre guillemets, car ça n'est pas gratuit bien sûr, c'est pris en charge par les communautés nationales. Nyheterna berättade igår att Front Nationals ledare Marine Le Pen besökt Sveriges riksdag för att diskutera samarbete med Sverigedemokraterna om de tar plats i EU-parlamentet i vår. Nous avons la même analyse sur les problèmes que vivent nos peuples actuellement. Och Sverigedemokraternas linje är att partiet har förändrats sedan Marine Le Pen tog över efter sin betydligt mer hårdföre far Jean-Marie Le Pen. Hon skiljer sig från sin far i hans explicita rasism hela tiden och hans bordusa framtoning. Men grundelementet är kvar. Det är ett parti som hatar muslimer och som jobbar på den frågan. Och det är också ett parti som har sin bas i fascismen. För Front National finns strategiska skäl att knyta Sverigedemokraterna till sig. De behöver bilda en partigrupp i EU-parlamentet. Utan en sån får de inget inflytande. Men Moderaterna här tycker att det här är avslöjande för Sverigedemokraterna. Jag tycker det bekräftar det de ofta försöker undvika och säga i svensk debatt. Att det är ett brutalt och främlingsfientligt parti som tycker illa om andra människor för att de kommer någon annanstans ifrån. Den 13-åriga flicka som fördes bort från Öland igår har hittats oskadd enligt polisen. En man som sökts i samband med bortförandet kom själv in på polisstationen i Norrköping i eftermiddags. Nu ska båda